motståndare till DAB-radio. Och motståndare till att man planerar lägga ner FM-sändningarna i Sverige från och med 2018. Jag anser att det är strategiskt olämpligt att inte ha ett fungerande radionät som kan nå medborgarna i en oförutsedd situation. Mottagarna är enklare att bygga än de vi prioriterar idag. Jag är väl något av en prepper med eget gasolkök och allt det där. Vi har sedan drygt hundra år tillbaka sänt ut radiovågor bärande musik och tal, främst till oss själva. Men en del vågor studsar inte i stratosfären, utan passerar ut i rymden där inget kan förminska dess styrka. En del har varnat för detta beteende hos den mänskliga rasen, däribland Stephen Hawking. Innan 1800-talet var det alldeles tyst från vår del av galaxen, från vår del av universum. Plötsligt blev det ett väldans liv på många frekvenser samtidigt. Risken finns att en främmande entitet, många ljushår härifrån, snappar upp dessa signaler och uttyder dem på ett sätt som vi själva varken kan förutse eller begripa. Hur kommer våra signaler att låta i en främmandes öron? Radiovågorna går som sagt obehindrat rakt fram om de inte böjs av vid en gravitationslins skapat av ett svart hål någonstans på vägen. Hur kommer det då låta? I Wellen 1 får man höra ett möjligt scenario. Thank you.
Alltså det är ju fantastiskt det här, tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker. Tycker ni att det är bra? Fantastiskt. Ja, men det låter ju jättebra. Och så är det ju gratis också. Eller hur? Man undrar liksom vem som pröjsar det här. Undrar ni vem som betalar? Ja. Och då är det så att det här, vi har dragit igång den här festivalen. Det är ett nätverk av musiker och tonsättare. Och vi gör det här. Vi gör den här kraftansamlingen och startar den här festivalen därför att vi tycker att det är viktigt att den här musiken får spelas. Det är själva anledningen. Och att ni får höra den. Och då tänkte vi så här att, ja men hur ska vi göra då? Det här med entré och hur ska vi få ihop det? Så entréerna, de täcker ju inte några gager, det är ju ingen idé. Och det kostar ju mer att hålla på med det där, så att vi tänkte så här, nej, vi bjuder publiken på de här 4 dagarnas festival med 14 konserter och jag vet inte hur många stycken. Ja. Mm. Och sen då? Är det här enda gången vi ska göra eller ska vi göra det här fler gånger? Tycker ni att vi ska göra det fler gånger? Ja. Vad bra! Och då har vi tänkt så här att eftersom vi bjuder er på det här, då tänkte vi att då kanske ni vill bjuda tillbaka lite grann, hjälpa till och visa inte bara oss att ni vill ha det här fler gånger, utan att också visa politiker och ja, liksom bredare så här att den här musiken vill vi höra. Och då har vi tänkt så här att ni kan få hjälpa till med det, att liksom stödja nästa års festival. Och då finns det lite olika sätt att göra det. Man kan till exempel, om vi säger så här, det är ungefär 100 pers idag här. Om alla skulle betala 100 spänn, hur mycket skulle vi få in då? 10 000. Ja, och det är ju jättebra med 10 000. Och då är det så här att vi håller på att starta upp en sån här Kickstarter, en sån här crowdfunding. Vi tänkte att alla skulle vara med och hjälpa till. Så här. Och då har vi satt 100 000 som mål. Då skulle man säga så här, i 4 dagar skulle man behöva in då 25 000 per dag. Om vi skulle bara klara det på de här dagarna. Så att om alla då betalar 250 idag, då har vi ju så att säga fått in en fjärdedel. Men 100 är också bra. Och idag har vi inte riktigt fått igång det här med crowdfunding. Vi väntar på att den ska bli godkänd. Man måste bli godkänd. Och vi har ju startat upp det här på väldigt kort varsel. Så att vi hinner inte med allt. Men ute i kassan där så finns det en sån här iSetter. Så om alla innan ni går hem betalar 100 eller 200, 10 000 eller vad som helst. Så här, det är också så här att om man betalar 100 kronor, bidrar med det. Alltså, då får man också sitt namn med så här i nästa års programbok. Och så finns det där ute på den här gatuprataren, fast den står där inne i hallen. Då står det en massa så här, vad man får för belöning om man ger olika summor till festivalen. Och ni kan göra det redan nu, även fast vi inte har fått igång det. Då skriver vi upp er där. Och det, alltså det, man kan lära sig dirigera, man kan lära sig spela konstmusik, man kan... Ja, ni kan lära er spela knämudd, ni kan få privatkonsert, det finns jättemycket att välja på som belöning. Ja, jag ville bara som uppmana er till det här. Och vi har tänkt så att om vi får in 100 000 och om vi inte skulle få in några pengar från några bidragsgivare, så lovar vi i alla fall en liten endagars festival för de 100. Men om vi inte får in liksom 100 där på det där, ja då kanske vi i alla fall får in, jag vet inte, men jag tror att vi får in 100. Jag vill bara tro det alltså, helt enkelt. Så att vi kan gå till politikerna och säga så här, kolla nu, publiken vill ha det här. Nu får ni gå in med resten. Okej? Okay? Tack! Verket Monolog in memoriam av Sol Andersson.
Och Sol berättade för mig att det här stycket är en lågmäld text, ljudkomposition, gjord i Ambisonics. Sol jobbar ofta med textljudkompositioner, men även improviserad elektronisk musik. Hon jobbar med intervjuer och så, och det här stycket var det första hon gjorde där faktiskt intervjumaterialet är med i kompositionen. Hon säger också att det handlar om minnen och om döden. Så, Sol Andersson, monolog, In Memoria. Jag kan bara prata för mig. Den tunna röda linjen var. Och man kan inte själv förstå någon mening eller man förstår inte varför. Så jag är väldigt sådär villrådig och jag kan inte säga något. Ja. Och så funderar man om det inte... För jag brukar ha varit fruktansvärt... Läs igår kväll och när vi hade kekat så slog vi på tvn och det var sex sitt. Och tänkte, nej, jag kan bara inte sitta kvar här. Det är bara skräp alltid. Jag måste ha varit väldigt blåg eller... naiv eller vad jag vet inte vad. Det är så jävla vedervärdigt så att... Det är så fruktansvärt så det kan man liksom, det går inte att, jag vet inte, det kan man inte sätta ord på egentligen, tycker jag. För det finns inget, det finns inget, det finns liksom inte något realistiskt eller för det har ju det går i, det blir enbart känslor. Jag trodde nog, jag tänkte nog inte så här seriöst eller allvarligt på att jag skulle bli sjuk eller något sånt där, drabbas av någonting. Eller om mina föräldrar skulle dö eller att det skulle... Det fanns liksom inte på kartan, utan reser och så händer ju någonting. Men... Nej, alltså det är ingenting som, det är ingen som är intresserad av att höra egentligen. Det, jag tror inte det. Folk, det är för djupt, det är för besvärligt och det är för tunt. Jag tror att man måste vara väldigt nära vänner eller anhöriga eller någonting väldigt så här för att kunna orka ta sig. För jag under alla mina timmar så har jag aldrig kommit fram till något rätt svar. Eller kommit fram till någonting som har hjälpt. Jag tycker jag står på samma fläck fortfarande. För jag kan inte förstå vad det var som hände dig. Det var bara en stor jävla sorg. Det är tydligen bara en själv som kan bestämma om jag ska fortsätta att leva eller om jag ska dö eller vilket liv jag ska göra. Det är ju så. Skam, vem ska jag skämmas för? Vem ska döma mig? Sen, vad folk tycker och tänker, det är ju någonting helt annat. Men det kan jag ju inte göra någonting åt, det kan jag inte... Det kan man ju inte... Utan det får de göra. Det vill säga att det är ingen som har tagit upp någon diskussion eller frågat eller någonting.
även om man vet om det. Nej, nej. Det är tyst, det är sånt pratar. Jag har inte tänkt så. Ibland får man ju till det. Ibland så tänker man till lite extra. Man kan inte gå och oroa sig över allting hela tiden, för då blir det jättejobbigt. Ja, man hade en önskan och en tro och hoppades att allt skulle gå bra. Att det skulle bli bra. Det är klart att vi skulle ha barn. Och det är klart att det skulle bli bra. Det var bara att säga, ja men det är klart det. Men vi skulle inte ha något sjukt barn. Jag vet inte, alltså, det är så jävla vedervärdigt. Så det finns... Det är inga lätta grejer. Det är ingenting som man rycker på axlarna åt eller något. Det är ju så... Det är ju sån sak som man inte ens vill prata om egentligen. Jag har ju aldrig pratat med någon om det här. Men alltså det är ju så... Jag vet inte riktigt egentligen hur fan vi har klarat det här. Skulle man bara sätta sig ner och vara ledsen? Då skulle vi snart svälta ihjäl, eller men det skulle inte bli bättre. Och sen kanske vi hade lite tur och vi hade två barn till. Så jag menar, vi kunde ju inte låta dem svälta ihjäl bara för att vi sörjde dig. Det hade ju inte blivit bättre det heller. Så man var ju tvungen att gå till jobbet och få ihop till hyran. Ja, allt det här vardagliga. Det verkar som att det inte fanns någonting kvar. Vad har man för rätt att kräva någonting av någon annan människa? Eller vad är mitt eget ansvar i det hela? Och hur ska man bestämma sig för att inte vara ledsen eller förbannad? Ja, det finns ju mycket som man kan sitta här då. För du var ju efterlängtad när du kom. Ja, jag vet inte om det är så jävla mycket bättre, men jag tänker att det kanske skulle vara skönt på något vis att få utrett lite vad som hände och varför så här. Jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag vill inte ha haft den där genen kanske, eller om det är den som gör att man blir missbrukad. Ja, vi har inte gjort det vi skulle helt enkelt, antar jag. Och det har ju aldrig kommit ur. Utan det är någonting som jag lever med. För jag menar, det kan ju tala om för att sitta på Västberga polisstation. När de räcker över brev som ett barn skriver att jag vill inte leva längre. Eller jag vill leva men jag orkar inte leva. Alltså det är inte kul. Inte någonstans. Det är alltså... Det är ju bara en enda svart jävla sörja. Och en önskan att du skulle få ett liv. Klart att jag kan ju som sagt gått ut och när vi satt på Sankt Göran, när vi satt på så att det är klart det ska vara höjdpunkterna då på den svarta sidan. Det är några sådana tillfällen när man kände att jävlar. Och sen törs man ju liksom inte önska mer eller man vill inte, man vill inte ta ut någonting. Men jag vet inte om det nej, jag vet inte det, utan det är väl de här stunderna som har varit... Nej, men det är de här stunder som har varit någon gång under de åren som gör att man får tillbaka hoppet och man skjuter undan det här mörka, den där värsta ångesten. Så försöker man intala sig själv att ja, det kanske blir bra, det kanske blir bra.
Så det är nog så. Funktion